Idag tänkte jag göra en lång ryggtravers över Svartdalspiggarna. Det har redan hunnit bli middagstid, så frågan är, kommer jag att hinna ta 7 2000 meters toppar innan det blir mörkt? Hej och välkommen till ett nytt avsnitt. Just nu befinner jag mig i Svartdalen som ligger mellan Gände och Bygdin, sjöarna. Och idag tänkte jag upp på Svartdalspiggarna som ligger här borta. Och även Langedalstinden, Mässmagtinden och Kvitsgardtinden. Den här turen är alltså en del av mitt projekt att bestiga samtliga 2000 meters toppar i Skanderna. Jag har sedan tidigare redan bestigit några av topparna i det här området som kallas för Gändealperna. Men jag har fortfarande ett antal toppar kvar att bestiga här, framförallt i de centrala delarna. Som du kan se på den här kartan så är det gröna markeringar på de toppar som jag har besökt och röda markeringar på de toppar som jag fortfarande har kvar att besöka. Men dagens tur går alltså till Svartdalspiggarna, vilka är 4 toppar som ligger på en kam. Efter dem har jag även tänkt att besöka Langedalstinden, Mässmagtinden och Kvitsgardtinden. Den högsta och även svåraste toppen på den här turen kommer att bli Mässmagtinden. Den kräver till viss del enklare klättring för att man ska kunna ta sig upp till toppen. Och just nu närmar jag mig dagens första topp, nämligen Nurdre Svartdalspiggen, vilken är en topp som även syns tydligt från Gändeby. Från Gändeby ser det ut som en rätt spetsig topp som sticker upp mot himlen, men i själva verket är det här en topp som är rätt enkel att bestiga. Tar man bara rätt väg så är det en fin promenad upp mot toppen. Nu har jag tagit mig upp på den norra toppen på Svartdalstindarna. Och vilken dag! Ja, det är jävligt nice. Och det är bara att njuta här. Det blåser ingenting nästan och vad ska man säga, det är fint. Jag kan ta och blicka ut över landskapet, se väldigt långt. Nu ska jag fortsätta snart bortåt, fortsätta kammen här till mittre Svartdalstinden. Solen sken från bar himmel och ett par satt och solade sig uppe på toppen av Store Svartdalspiggen. Det var mycket vackert och trevligt där uppe. Men tiden rullar på och jag behöver ta mig vidare. Nedanför Store Svartdalspiggen i motsatt riktning till varifrån han kom är ett brant stup. Så för att ta mig vidare så behöver jag gå tillbaka en kort bit och runda den branta klippan för att sedan kunna ta mig vidare på kammen och vidare mot nästa topp. Och mitt nästa mål, det är Midre Svartdalspiggen,
En liten sekundärtopp som ligger mitt på kammen mellan Store och Sydtoppen. Nu har jag tagit mig till mittre toppen. Det var lite knöligt att ta sig ner från Stortoppen. Man fick gå lite runt och jag fick gå lite fram och tillbaka för att hitta rätt väg, men det var inte svårt. Det svåra var att hitta rätt väg bara. Men där är jag nere på mittre toppen och vad kan jag säga om den? Ganska anonym. Det här är bara en topp mitt på en kam. Så jag fortsätter till den södra toppen. Nu har jag tagit mig till Sörtoppen också och hit var det ganska lätt att ta sig och det var riktigt fin löpning upp sista biten. Så det var skoj. Det var en fast kam som var väldigt bra att springa på. Jag njuter lite kort av utsikten från toppen, men det finns ingen tid att vila, utan färden bjuder på mer äventyr. Nu tar jag mig vidare till turens femte topp, nämligen Langedalstinden. Yes! Langedalstinden är den hittills högsta toppen på den här turen. Hit har det varit rätt lätt att ta sig, men nu väntar större utmaningar, nämligen Mässmagtinden, som är helt klart den klurigaste toppen på den här turen. Det finns lite saker som jag oroar mig här. Dels är det några krux att ta sig ner och sen upp. Och om de är för svåra så att jag känner att jag inte klarar dem utan några problem, då måste jag vända om. Och då måste jag ta mig hela vägen bort över alla Svartdalspiggarna igen. Så jag hoppas att det ska lösa sig nu när jag går mot Mässmagtinden. Och ja, som sagt, den är lite klurig. Den är lite högre än den här toppen. Jag såg några som var på väg upp för den förut. Men nu ser jag dem inte längre. Så vi får se hur det går. Men jag hoppas att det ska gå bra att ta sig upp och ner där.
Nu är jag uppe på Mässmorgtinden. Något som jag ångrar lite att jag är. För det var väldigt jobbigt att ta sig hit upp och klättra. Och nu ska jag ta mig ner igen. Vilket inte känns allt för bra. På något sätt så måste jag ändå lyckas ta mig ner. Jag såg också en person som var kanske 50 meter ifrån mig här. Så det är någon mer som är uppe på berget här. Men de har nog inte sett mig. Men jag får göra mitt bästa nu och ska ta mig ner så snabbt som möjligt. Det var inte så svårt att ta sig ner faktiskt. Jag hittade en bättre väg. Så att, det gick snabbt. Men jag tog samma väg ner som jag gick upp. Så nu är jag på kammen här mellan Mässmorgtinden och Larstinden. Så jag får ta mig ner lite här på sluttningen tänkte jag. Så drar jag vidare mot nästa topp. Nu ska jag ta mig över här i snöfältet. Jag är lite orolig för det där. Och det är att det är ett öppet hål där. Och vattnet rinner under. Så om den inte håller, då kommer jag ramla igenom. Och det är inte kul. Men jag ska ta det försiktigt över. Kan jag gå neråt också? Nu återstår det bara en till topp på den här turen tills jag har tagit mig i mål. Och det är Kvistgardtinden. För att ta mig dit behöver jag skråa mig fram på sluttningen nedanför Mässmorgtinden tills jag kommer ner till Kvistgaret. Passet mellan Kvistgardtinden och Mässmorgtinden. Sedan är det bara att vandra upp på Kvistgardstindens topp. Nu sitter jag i passet mellan Kvistgardtinden och Mässmorgtinden. Och klockan har redan blivit 7. Så 7 på kvällen alltså. 19.00. Och jag funderar på, ska jag upp eller ska jag ner? För här till mitt högra så har jag en nedgång till mitt tält. Så om jag ska upp så måste jag hit igen. För att sen kunna ta mig ner. Jag har väl ändå bestämt mig att jag fortsätter upp till toppen. Så får det bli en sen kväll så får vi se hur det ser ut imorgon. Jag hoppas att jag ska vara nere innan klockan 9. Och hoppas att solen är uppe till dess. Så vi kör på! Trading the noise for breathing trees, losing the race to learn to walk again. Bare feet following the hillside bend. I'm leaving the world they built for me, finding my voice in rustling leaves. If I never go back to those crowded rooms, I'll still have sky. Jag är glad att jag tog mig hit upp ändå. Det är riktigt nice det här uppe på toppen skulle jag säga. Sån utsikt. Och så här lite disigt i fjärran. Torrfinstinderna. Ja, det är magiskt. Det är därför man är i fjällen, för att få uppleva det här.
all the names they gave to me. Let the wind decide what I should be. I wanna be free, free. Scrape off the clock they pinned in me. If I disappear from this machine, maybe then I finally breathe. Nu är jag tillbaka till campet igen och jag håller på att laga mat. Det kommer ta sin lilla tid. Men klockan är snart 10 så det är ganska sent. Men det är härligt ljus just nu och ganska fint. Så jag får väl njuta av detta och äta och sen sova. Så får vi se om morgondagen har att bjuda på. Tack för att du har tittat. Under den kommande dagen och i nästa avsnitt så begav jag mig upp på topparna på andra sidan dalen, nämligen till Knutholstinderna. Där bjöds det på en rejäl högalpintur. Glöm inte att prenumerera så att du inte missar det. Hold stars pressed close to my